Ja, Patrik Karlsson, lagen med 2-1 mot Djurgården. Det ser ut som du bara går här och myser nu. Det gör jag verkligen. Ja, det är oerhört skönt faktiskt. Oerhört skönt. Vad tycker du om matchen och ditt inhopp? Ja, jag kan säga så här. Jag är väldigt trött, även om jag inte spelat en hel match. Men nej, det var en bra match. Kanske lite så här, lite för kärlek, men vi vinner ju. Och det är ju det som är riktigt. Vad fick du för order av Jörgen när du klev in? Ja, att hjälpa Emil försvarsspelet och komma på kanten och in i mitten liksom. Spela lite gutt. Du hade en bra målchans, berätta. Ja, det var en bra passning och det var en crossboll och sen ut till Emil som lägger till mig. Och så känner jag att fan, jag dribblar bort den en gång. Men så fick jag till avslutet direkt. Jag får vänta med mitt första målprogram, Brunnevi. Vad säger man om supportrarna här inne? Ja, jag njuter och ryser och det är fantastiskt. Grattis till segern. Tack så mycket.